Ska du bygga ut ditt hus eller bygga nytt? Då behöver du antagligen söka bygglov. Detta gör du enkelt via vår e-tjänst. E-tjänsten hjälper dig att se till att alla uppgifter och handlingar som behövs för ditt ärende kommer med. Du får en bra start på ditt projekt och större chans att ärendet går fortare. Du sparar både tid och pengar. Förbered dig noga genom att ta reda på vad som gäller för just ditt projekt. Om ditt hus ligger inom detaljplanen finns det redan regler för vad du får lov att göra. Annat som kan påverka är vatten och avlopp, strandskydd eller hur miljö och natur påverkas av ditt projekt. I din bygglovsansökan fyller du bland annat i uppgifter om byggnadens ytor, vilka material fasad och tak ska ha samt uppgifter om kontrollansvarig om en sådan behövs för ditt projekt. Du kommer att behöva skicka med följande handlingar: planritning, sektionsritning, fasadritning och situationsplan. Ritningarna ska vara fackmannamässiga och på helt vitt papper. Det tar upp till 10 veckor att få bygglov. Tiden räknas från det att alla handlingar har kommit in korrekt och ärendet är komplett. När din ansökan kommit in granskar vi den utifrån gällande lagar och riktlinjer. I vissa fall behöver vi höra grannarnas synpunkter på det som ska byggas. Efter det kan vi fatta beslut. Du kan anpassa din ansökan utifrån de granskningar vi gör. Innan du börjar bygga behöver du ett startbesked. Om du börjar bygga utan startbesked kan det räknas som svartbygge och det kan bli dyrt. Vid större projekt har vi möten både inför och under byggandet i form av tekniska samråd och arbetsplatsbesök. Innan du flyttar in eller börjar använda din byggnad behöver du få ett slutbesked. Ibland behövs ett slutsamråd på plats innan du får ditt slutbesked. Så kom ihåg, en förberedd och komplett ansökan ger en snabbare hantering. Du sparar tid och pengar. Använd vår e-tjänst. Efter bygglov behövs ett startbesked för att få börja bygga och ett slutbesked för att få börja använda. Ha koll på hur natur och miljö påverkas av ditt bygge. Lycka till! För mer information gå in på kungsbacka.se/byggannytt.